och simmar. Nej! Jävla katt! Finns det hajar online? Ah, oh. Okej, okay, så hur... Men min bil är långt härifrån. Vi ska leka ubåt. Du, nej! Nej, jag ska komma med den jävla katten igen. Kattjävel! Ah! Jag tog dig! Ja, du har den. Du är den. Mitt i det. Oh, shit. Du har den. Du var nära mig där. Nej! Sten! Nej! Nej! Kom igen! Ner! Nej, vad du... Jag kommer! Fy fan! Vad gör du? Koppa av! Fy fan! Jag har den! Fy fan vad snyggt alltså! Nej! De blir vad! Ser du hålet? Faceplant! Ja! Sa vi! Nu ska vi se, jävlar! Flytta på dig polisjävel! Nej! Ja! Ja, vi kom över i alla fall! Alltså han håller sig kvar! Nej! Han blickar ur som min helvete! Oj! Han sitter ur! Jag ska köra försiktigt. Vad fan, ni står upp! Biffen, du står upp! Jag sitter ner. Ställ dig upp och sikta! Nu står Persson upp för mig! Jag ser dig i bakgrunden. Nej! Fan, jävla katten! Jag räddade livet på dig, Glenn. Jag överlevde. Gå, plantebomb! Nej, för fan, jag ska inte stanna här, eller? Men vad fan, jag hade ju racet för i helvete! Jag får inte vara med henne mer. Kattjäveln ska avlivas, vart fan är du? Nu är dina dagar slut! Rädda mig! Rädda mig från den sjuka räven! Låt den sjuka räven vara! Min bil! Vänta, varför är du en räv nu igen? Varför är du...